God morgon, god morgon, god morgon och god morgon. God morgon. Vi måste säga god morgon. Bro, det är natt nu, det är typ klockan 12. God morgon. Det är liksom en grej vi har. Aha, god morgon allihopa. Tjena, tjena allihopa, det är magic, mate. Det är så här att vi har ju testat dödshopp innan. Vi har med våra underbara experter här idag. Och idag så ska vi tävla mot varandra i dödshopp. Vi har med oss Magic Mike som deltagare idag. Det är vi tre som ska hoppa. Ja, vi ska tävla mot varandra. Vi kollar ju mycket på dig, Magic Mike. Okay. Alltså, vi har pratat om dig i podden. Vi skrattar som fan åt dina skämt och vi tycker det är skitkul. Bästa. Ska du säga... Jag tycker också ni... Ja, du, säg något, säg något. Är vi bra? Ja, men säg det, du säger det. Aha, de är jättebra. De är den bästa YouTubers jag någonsin sett. Det är bra att säga att Liko Simonsen, han är den bästa simmare. Han är bättre än Michael Phelps själv. Ja. Simmare? Jag sa inte det till honom. Michael Phelps heter han väl? Phelps, det är en artist, va? På riktigt, ja. Ja, men invandrare säger Michael Phelps. Nej, men vi ska utmana varandra. Först och främst ska vi se till att flytvästen funkar. Alltså allihopa, det här nu på riktigt främst åt sidan. Jag är rädd för höjd och jag kan inte simma också, jag är rädd av vattnet. Så idag jag kom, när de sa till mig så sa jag ja. Varför? För jag vill bli rädd själv. Jag vill den helt. Jag kommer klara den, så kommer jag börja lära mig simning. Slappna av. Så, titta! Den är asbra ju. Den är grym ju. Nu kör vi. Men... Du flyter. Du kan simma. Ja. Vad fan, simma ju. Nej, grabbar, jag kan inte simma. Jag gjorde den spontan. Är det så man simmar? Ja, du simmade ju. Ja, jag såg. Ska jag göra en till? Ja, jag ska testa. Kolla. Så, ja. Bra! Bra, det går så snabbt, men det är skitbra. Ska vi testa på det djupa nu då? Nu kommer du inte nå botten. Ni ska hoppa med mig. Ja, vi hoppar samtidigt. Okay. Hoppa. Vi ska göra så, grabbar. 1, 2, 3. Okay. För ni ska bara där nära och ni ska hjälpa så vi är med till. Ifall det men snabbt så, det finns inga rädsla mer. Mm. Okej? Okay? Du är inte det. Är det jag? Jag lurade mig, vi ska ta trappor. Magic Mike, vet du vad jag är? Jag är allergisk mot klor. Klor? Jag är allergisk mot maskar. Simma ut lite. Så ja. Vi har det annars. Ja, det är lugnt. Är det jobbigt? Det är lite jobbigt. Där då? Men du vet, det börjar gå ner sakta grabbar. Säkert. Ja, men det är bra. Vi tar det lugnt nu, Mike. Vi tar det en sak i taget. Åh, titta. Så ja. Ta det lugnt. Andas bara. Och du vet, skulle du... Du behöver hjälp, jag kan visa. Skulle du behöva hjälp så kan jag simma med dig så här. Hjälp. Han knullar mig boken. Vad sa han? Vad sa han? Han sa att du tog det bara. Han tog det bakifrån. Ja, men nu simmar han igen. Ja, bra. Upp med huvudet. Håll huvudet. Det släpps. Ja. Släpp. Grabbar och alla, det är jättejobbigt alltså. Försök komma bak lite, du vet så, för då kan du andas hela tiden. Om du får panik liksom. Så kan vi testa hoppa från kanten, sen kör vi ettan. Så får vi se hur det går. Vad fan är Mike Phillips framför Magic Mike? Jag vet inte om du visste det, men jag gymmar rätt mycket. Är det själv, va? Vad vänder du på proteinbar? Snickers, ja. Det verkar vara beef alltså. Vi ska kasta oss ut, som att vi ska göra smakplask. Fast i sista sekund så ska vi vika ihop oss. Så ut, ihop. Look at the shrimp! Aj. Aj. Ah. Och nu vi har Mr. Aquaman! Kör! Ja. Jag drack vatten från min näsa. Jag svär, jag drack 3 liter vatten på min dashboard. Hur känns det? Känns bra. Du har kommit jättebra. Men nu, jag gjort första stegen jag gick härifrån. Jag hoppade in, känns jättebra. Sen jag måste göra en sista, att jag hoppar när jag står. Steg på steg. Ja, det är jättebra. Vi tar det lugnt. Men du har varit finduktig. Lite uppvärmning, klart. Så jag tänker att jag visar hur det kan se ut när jag tävlar från 10 meter. Och då gör jag en klassisk döds. Det är bara att man mer eller mindre hoppar ut. Fläcker ut sig och så gör den. Räcker då. Det är så du ska göra sen.
Är det sant? Ja. Ska jag göra det här? Ja. Jag vill bara ge en liten reminder. Ni vet att vi har en tävling med Acast som heter Poddnastet. Det är så här att man kan vinna 250 000 kronor i marknadsföring och sponsring av en podd. Och ni skickar bara in ett bidrag via länken i beskrivningen. Om ni känner att fan jag och mina polare vill starta en podd, så skicka in ett bidrag så kanske du vinner. Det är en schysst grej. Poddnastet. Mm. Var med. Var med för fasen. Okej, brorsan, ska visa hur man gör ett bra dödshopp. Ja, men jag försökte veckla ut så efter, men det blev snett, va? Vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Vi gör en klassisk utmaning. Oh! Var det en död? Gör det! En dödsskjut! Så ja! Jag har en dödsskjut! Så ja! Vad bra, det var bra! Snyggt! Fan vad bra! Du är inte med foten, Mike. Med foten. Du är lite så här halv. Jag ville hoppa upp och jag ville gå tillbaka. Så jag halkade in. Men det var bra. Det är bra. Bra! Men fan, det känns som att vi har gjort en bra introduktionskurs, va? Ja. Är du redo att ge betyg? Eller? Vi är redo. Om jag gjorde trean, så jag kommer göra fem också. Mm. Mm. Men ni ska vara överallt, grabbar. Men det är lite så. Gör du den så kan du göra den. Och gör du den så kan du göra den. Det är samma. Och men jag tror alltså, du vet, en jävla eloge om du hoppar från femman alltså. Ja, det är grymt bra. Ja, ni får börja bedöma. Sen vart man vill hoppa ifrån, det bestämmer man själv. Är det en dödsort ska vara exemplariskt i räkan? Vi har alltså en klassisk döds på gång utav Lukas. Vi har en ganska bra bensmäll. Ja, men det var ju väldigt kontrollerat. Ja, och jag gillar längden. Ja, han hänger den länge. 11! Det är bra! Det är bra! Vad kan man säga? Fan, idag sa jag att de skulle vara hårda. 11 poäng, det är ju fan högt. Nu ska vi se vem har vi näst på tur. Jag skulle tro att det är Kalleman. Personligen så tycker jag att Kalle imponerade riktigt mycket första gången. Ja, det håller jag med om. Han var först ifrån 7 meter utav dem. Det var jajamän. Han. Jajamän. Och ja, men kontrollerad och lugn. Så vi har egentligen ganska höga förväntningar. Höga förväntningar på Deman. Nu kliver han upp här. Spännande. Oj! Snyggt, Kalle! Mycket bra. Lite tyvärr tvek i när han trycker ifrån. Ja, för man vill gärna ha det här tydliga, hårda avtrampet att yes, jag är bestämd. Men det är ju sjukt kontrollerat. Ja, verkligen. Och en grym räka. Ja! Så mycket bättre nu. 14 poäng för det. Hur såg mitt ut egentligen? Va? Kan jag hoppa med benet eller med magen? Du måste inte hoppa med magen. Om jag vågar, hoppa som du vill. Det är klart jag vågar, jag är krokodil. Kom igen, så mycket bättre. Krokodil. Mike! Så du! Vad var betyget? Lever han? Ja, det är bra! Solklar åtta. Magic Mike! Hey! Jävlar! Så du! Fan! Det var ju dödsdyg för fan! Herregud! Han kan inte simma! Magic Mike! Jag är sjukt stolt över dig. Fan vad bra gjort alltså. Bästa. Det var han som utmanat mig. Han sa om du vågar. Det är klart jag vågar. Vad tycker ni? Eller? Vi kör 10 upp om ni vill. Nej, inte så kan du inte göra det. Du, vadå krokodil? Jag skulle säga egentligen jag är King Kong. Så jag sa krokodil. Jag råkar säga krokodil. Men jag är King Kong. King Kong. Du fick 17 poäng. Vad fan? Bästa grabbar. Jävla bra. Min motiverar mig jättebra. Lite grann när jag hoppade så. Det gjorde inte så mycket ut, men du vet först så. Ska vi gå upp på femman? Vågar vi? Det är klart. Vi kör. Okej, vi testar. Ja, vi går upp på femman! Jävlar! Han fick 17 poäng också. 17, jag fick 14 och Lukas fick 11, va? Ja. Vad han leder ju stort. Det var nästan på riktigt. Fy fan! Det var snyggt. Var det? Ja. Ändå imponerande att se. Ja, det var bra fart. Bra fart. Absolut. Det var dans och hålligång. Upp i lång och natt och lång. Det var sommar, det var gula gröna skog. Va? Ja, det
Men jag får ingen ro. Solen drar jag bort vid havet. Och så har vi en sågfågel där uppe med. Det var dans och håll igång. Upp i lukorna. Jalla mannen, kom in. Passan fick lite motivation i alla fall. Vi har en tvek. Vi har en dead sailor. Jag glömde av. Han glömde av. Det är ett järnsläpp. Det är ett järnsläpp. Ja. Tänk att han var i poolen där borta. Vågar jag knappt gå i. Fiss han där så är det är så jävla häftigt. Kör han femma nu så ska han vara nöjd för idag egentligen. Ja, absolut. Då är jag nöjd i alla fall. Ja, jag med. Han imponerar, i henne alltså. Jag är mållös alltså. Killen kan inte simma. Alltså det var han, kanske ingen dödsdöd. Han går gången. Inte för att dyka eller dödsa för 5 öre, men han skruvar. Riktigt bra, Mike. Och fan bättre än din kan. Ja, det var mycket bättre än min. Grabbar, jag svar. Jag drack 4 liter vatten på min näsborre. Jag svar. Yes. Lukas var först ut. Mycket imponerade. Okej med fart. Bra avtramp. Bra längd på hoppet. Lite dålig räka, men stabila 13. Ja, tack. Jag är nöjd. Kalle då, så såg vi att du ville visa kreativiteten och du sökte även lite inspiration. Dessvärre så hjärnsläpp som sagt. Så därmed 3. Vem fick det? 3. Han fick 3. Vad är det för här? Jag vet. Var det Barbie som hoppade? Jag floppade. Mike, vi tappar hakan här borta. Inget magplask eller dödshopp, men ändå 5 meter. Du snurrar dessutom. Stabila 14. De fick inga betal, grabbar. Djuren fick inga betal. Ingen har hotat dem eller ingenting. Det var dumt. Kalle behöver göra revansch på femman. Jag fattar inte vad som... Han fick hjärnsläpp alltså. Nu ska jag köra samma igen. Fast jag ska... Ordentligt. Ja. Aj, aj, aj. Gick det bra, Lukas? Min röv small på bra alltså. Nej, det gjorde inte ont. Det gjorde ont. Till bedömningen, han överlevde. Han överlevde och det går bra. Ja, absolut. Vilken satsning utav Simon. Hård satsning och på väg mot 2 snurrar nästan. A for effort. Oh, alltså verkligen. Där har vi den! Snyggt, Kalle! Där har vi den! Det gillar vi! Lugnt, kontrollerat. Kontrollerat, bra avtryck. Längd. Håller den länge med? Ja, han sträckte ut den bra. Och Mike ska alltså ge sig in en andra gång från 5 meter. Det kan hända vad som helst, bra. Ja. Tror ni att jag ska hoppa från 7? Va? Han går upp till 7. Nej, va? Va? Jag med. Hur kändes det? Grabbar, alla är där ute. Om ni har något ni är rädda av, ni får inte tänka och göra det. Men lever en gång. Fan vad grym du är, Mike, på riktigt alltså. Hur i helvete vågar du det? En applåd! Det var riktigt bra. Fy fan. På riktigt nu, Mike, du gick från att knappt våga hoppa i den poolen. Du hoppar från 7:an här. Jag svar, när jag hoppade in, kommer du ihåg allt jag hade i barndoms. Barndomsminnen? Allt kom flashbacks. Allt flashbacks kom tillbaka. Det är som på film. Jag svar, jag trodde jag var i Mission Impossible 5-6. Med Tom Cruise och grabbar. Ja, Lukas först ute och chockar med en snurr. Jag också blev chockad faktiskt. Ja. Det var jävligt bra. Du ville göra som mig. Du tar mig som idol, eller hur? Peace. Det är sant. Ja, med snurra, ja. Yeah. Du, jag säger bara peace, brorsan. Bästa. Nej, men riktigt chockerande och imponerande att du vågade dra till med en snurr. Dessvärre då, lite för mycket rotation, men ändå kontrollerat. Allt som allt. Oj. En 12, va? Ja, men det är bra. Ja, det är bra. Ja, men du landade ju faktiskt fint. Kalle, det är exakt det vi vill säga. Bestämdhet, bra avtramp, kunde varit lite mer fart. Du är där, håller foten, bra nedslag. Oj! Oj. Bra. Vad fan? Och sen då,
Givetvis, Magic Mike. Han gör magi, går upp på 7 meter. Och det chockar ju oss allihopa här. Eftersom att det inte är någon dödshopp eller så, så måste vi tyvärr dra ner poängen lite grann. Men 12, så du är långt upp poängen ändå. Nej, det är fusk! Det är fusk! De har fuskat, grabbarna har betalat till dem. Jag hoppade från 7 för helvete. Ingen hade kunnat göra det. Och jag fick 12 bara. Men känner du dig klar, Mike? Jag känner mig klar. Vet du vad? Han är fan värd en applåd. Han gick från att inte kunna hoppa i poolen. Och jag är sjukt imponerad. Vad vill du säga till de andra som också behöver lära sig att simma och gå över sina gränser? Vänta bror, jag ska bara fixa mig så jag blir sexy. Sådär allihopa, jag vill bara säga till er, alla ni som är rädda, som har fobi från någonting. Kanske du har fobi från djur, du har fobi från Jimmy Åkesson, du har fobi från hög, vattnet, vad som helst. Tänk inte på det och gör det. När du kollar på någonting du är rädd på, gå all in. Du kommer att klara det. Jag svarar allihopa, jag aldrig simmat i mitt liv. Jag är 23 år, jag aldrig simmat i mitt liv. Jag kan inte simma. Och jag är jätte rädd av vatten. Riktigt rädd. Jag är också rädd av höjd. Så allihopa, allt jag vill från er, kärlek och respekt. Och miss inte, subscribe på min kanal. Ja, exakt. Magic Mike. Mm. Magic Mike. Länk i beskrivning. Länk i beskrivning. TikTok, YouTube. Instagram. Instagram. Men Mike, du får vara domare med grabbarna där borta nu på vårat sista hopp då. Är det sant? Ja. Ja, det är bra. Vad tror du, Mike? Jag tror Lucas kommer göra succé. Du tror det? Ja. Mm, jag vet, han hela tiden på andra försök så gör han något nytt. Ja, så jag tror jag kommer, han kommer göra en succé. Var det mål? Det var en mål! Det var jättebra! Bra, Kalle! Ja, jag är imponerad. Imponerad. Kom igen! Det var riktigt snyggt! Det var skitsnyggt! En superman! Han höll den! Ja, ja, ja! Han höll den bra! Superman! Shit, det här, och det är ju uppe på 7 meter, det måste vi ju, ja, vi måste. Ja. Först och främst en stor applåd för allt idag. Jag är ruskigt imponerad utav alla på olika sätt. På tredje plats blir då Mike, med tanke på att han avstod från det sista hoppet. 44 stabila poäng, 7 meter, så tredje plats, Magic Mike. Bra jobbat, Mike. Eftersom att vi har en höjdskillnad så blir det ju lite det som fick avgöra egentligen. Men Kalle, du imponerar ruggigt mycket med att slå på en volt från 5 meter. Och det gör att du betygsätter det bra ändå. Så du får 2 sjuer. 14 poäng. 77. 77. Sen Lukas då. Du går upp på 7 meter trots allt. Hänger en ruskigt bra superman alltså. Jo, men bra dödslandning med. Du slår på dagens första 10 samt 9. Oj! Lukas etta. Ja, bra jobbat! Nej, men vi måste säga till er allihopa stort tack för att ni ville vara med. Självklart. I vårat avsnitt. Tack för kommen. Ja, absolut. Ni var grymma. Och en extra eloge till Magic Mike. Verkligen. Som gick från att inte våga upp i poolen till att hoppa från 7:an. Alltså, jag blev fan stolt över det alltså. På riktigt. Tack. Det är klart allihopa. Ingen är som Magic Mike. Magic Mike är bara en. Bara en Magic Mike. Inte han är strippare. Vi pratar om mig. Det är bara Magic Mike. En Magic Mike. Och jag gjorde det allihopa. Jag kunde inte simma. Fortfarande jag kan inte simma. Men jag gjorde det. Ja, ska vi dra en punkt där eller? Vi gör det. En punkt? Vad är punkt? Ja, men punkt. Aha, okay. Nej, en punkt. Punkt. Vi drar en punkt. Vi kan dra i din punkt om du vill. Så får vi ut vattnet. Tumme upp avsnittet. Glöm inte att subscriba på Magic Mikes kanal. In och följ grabbarna. När fan är nästa tävling? Faktiskt så kan jag pika lite med att Sveriges första SM kommer förmodligen hållas nästa sommar i Ulricehamn. Genomfört utav mig då. Alltså. Oh, jävlar! Jag har inte funnits något SM tidigare utan bara den här VM-kvalet som går i Stockholm då. Jag håller på att dra stort det med hjälp av bland annat min far och Jonathan. Ja, fan vad roligt. Ja. Då får vi träna lite och så är vi där. Ja, det var kul. Nästa år. Ni kommer att steppa upp. Ja. Ha det bra allihopa. Transition, motherfucker.